skjorta. Okej, okay. Okay, I'm a savage. Okay. Hur är man först då? I'm a savage. Okay. Eller någon sån där. Okej. Okay. I'm a savage. Yeah. Sassy, bougie. Ratchet. Ja. Acting. Stupid. Okej, okej, vi gör om. I'm a savage. Ja. Nasty, bougie, ratchet. Ja. Nasty. Nasty. Ja. Nu. Acting stupid. Acting stupid. What's happening? Ja. What's happening? Och sen, what's happening? Hej guys, välkomna tillbaka till kanalen. Jag är fortfarande här med Vanessa. Okej, again. Idag ska vi prata om 10 tecken på att han gillar dig. Tjejer, ta fram anteckningsboken. Vad gör ni? Det här är bra råd. Vill jag börja? Okej. Okay. Han ger dig komplimanger. En komplimang som är till dig. Alltså, tjurlig komplimang, tjejer. Ja, men vilka vackra ögon du har, eller så vilket, jag brukar, eller typ så här, vilket fint leende du har. Där gillar han dig. Nej, lyssna på det här. En kille sa till mig förut, okej? Okay. Guys, jag har mascara nu, ni ser inte det, men jag har mascara. Gud, sa till mig, wow, vilka fina ögonfransar. Can we have sex now? Han har analyserat mig. Han har verkligen kollat in. Fattar du? Han sa inte wow vilken kropp. Du är så basic. Alltså ni killar kan vara intresserade, men jag får höra i alla fall vilken fin rumpa eller vilken fin kropp. Före alla gett mig komplimanger över mitt utseende. Det är ju ditt utseende, men kan du snälla fokus på någonting mer personligt? Mm. Det där han gillar dig. Alltså om han är så här, alltså ditt hår är så fint idag. Idag. Han märker att han har kropp. Han märkte vågen. Han gillar mig. Han älskar mig. Han vill veta saker om dig, alltså personliga saker. Alltså till exempel så här, vad du jobbar, vad du gör, vad du gillar att göra. Han visar intresse i ditt liv. Jag säger inte att ni ska gå ut efter de här kontrollerande grabbarna som så här, vad behöver du, såna här grejer. Men jag menar bara att du vet, när du får en liten känsla på att så här, han blev lite jealous ändå. Du är fett fin, du lägger story. Han skriver, vart ska du? Nej, like om han kommenterar din story eller varenda bild. Om han inte kommenterar, han gillar inte det. Om han inte kommenterar dina videos eller bilder. Nej, vad som helst, vad allt du lägger ut, han ska kommentera det. Typ du vet, han kommer kommentera. Då du vet, han gillar det. Till er unga tjejer, det här är skillnaden till om han vill smash eller om han vill faktiskt vara med dig. Och smash betyder japp. Ja, han vill ligga med dig. Continue. För vissa är det väldigt tydligt, men jag förstod inte sånt här när jag var liten. Alltså typ om han inte vill gå ut med dig. In public? Ja, han vill bara ligga med dig. Det spelar ingen roll vad han nu säger, vad hans ursäkt han är. Men ni behöver inte göra värsta grejen, det är ett promenad, ni kan gå. Alltså det finns som, köp en glass till en tjej, Jesus Christ. Varför måste vi gå så fort? Köp vatten! Grabbar som, kan vi ha en alltså, med så här, grabbar som kommer och träffar dig och inte har köpt någonting. Om inte han har köpt alltså, du behöver bara... Nej. Hur du gjorde det där? Det ser ut som du traumatiserade. Nej, kommentera ledaren om inte hon såg fett traumatiserade. Du vet såhär grabbar som ses. De är bara så äckligt snåla. Om du fryser och han har en jacka och han erbjuder den, han gillar dig. Du vet när vi satt på restaurangen och åt pasta och du nämnde den här lilla detaljen som du tycker om, att, att han visar att han är lite overprotective. Alltså vissa killar, typ, så här, det kan vara små saker. Nu är inte jag så jätteinto om jag har urringat och min grabb ska ligga jacka över. Jag kommer bli jätteirriterad, men om han ändå gör det. Typ ska du gå ut sådär? Nej, du kommer frysa. Eller men det kan vara så här små saker. Han ser typ att du är full, han kommer och hämtar dig. Eller, han vill att du kommer hem safe. Han vill alltid veta vart du är. Och han vill alltid ditt bästa. Alltså han vill alltid att du ska vara trygg. Han ställer upp för dig. Och det kan vara små saker. Du nämner att du ska flytta, han är där. Du behöver hjälp. Jag kan fråga dig, det är det han gillar dig. Om du känner bara att han är alltid där till hands. Ja. Såhär, du känner det verkligen såhär.
han är en call away. Han gillar dig. Om han ger dig komplimanger, han gillar dig. För du vet, killkompisar, de ger inte ofta komplimanger. Vad menar killkompisar? Nej men, hur ska man säga? Inte på det sättet. Inte på det sättet. Ja, inte på det sättet. Fattar du? Det är inte den här, ej du fett sexig. Det är inte den där. Det är mer, vad fin du var. Alltså det, och det är inte ens ofta. Fattar du vad jag menar? Nej, det finns en viss gräns. Men om han har gått över gränsen, han gillar dig. Så du har lagt upp en bild på Instagram och han tar upp den helt så att han säger, alltså det var så fucking fin. Eller kan inte du träffa mig i den där kjolen? Ja. Oh, en kille som gillar dig, han kommer ihåg nästan allt du har sagt. Han märker detaljer, han kommer ihåg vissa saker. Han kommer ihåg det viktiga. Mm. Alltså jag kan inte säga allt, för jag har haft ett ex som, alltså han dog för mig. Men det är såhär, han kommer inte ihåg allt. Fan vad jag han hade jättedåligt minne. Men hur vet du att han dog för dig? Fan vi var ju tillsammans, han älskar ju. Ja men varför tillsammans betyder det här dagen? Han dog för mig, alltså. Alla vet vad jag menar, han dog för mig. Jag bara, han dog. Sorry, alltså, sorry. Oh, en kille som gillar dig, han vill alltid röra på dig. Mm, varje han opportunity han får, han kommer röra dig. Han vill röra gången, ah. Han kommer pussa på dig jättemycket. Han kram, om han ger en kram och den håller länge. En kram. Han gillar dig. För killar som inte gillar tjejer, de gör inte långa kramar. Förlåt, makes no sense, visst? Som om han håller länge, han står och enjoy. I hans huvud är mer än en kram, just staying. Och ja, han gillar dig. Om han svarar snabbt och vill ha fortsätta en konversation, för han fortsätter hela tiden. Samtalsämnet tar slut, men han startar en ny konversation. Han är intresserad. Han är Och du vet, han pratar inte om så här ovettiga saker. Alltså han försöker lära känna dig, han försöker liksom skapa ett band om det låter. Exakt. En kille som gillar dig vill vara med dig skitlänge, flera timmar. Han kommer inte försöka vara med dig bara en snabbis, en timme och sådär. Eller han vill sova över, han vill göra, du vet, efter ni har precis varit så kan man höra av sig igen om nästa träff. En kille som gillar dig kommer vilja lära känna din familj, kommer vilja veta saker om din familj och where you come from, alltså om man säger så. Hela din bakgrund. Han vill veta allt. Han vill ta DNA-test. Han går tillbaka och gör släktforskning. Vad heter det? Släktträd? Släktträd. Jag vill kolla, eller hela den där. En kille som gillar dig kommer försöka prata om framtiden. Oj. Om det kommer en film på bio om en månad. Han är så här, vi ska se den. Han har redan planerat att det är du och han. Han ser dig i hans framtid. Han börjar planera det såhär, vi ska få barn, tre barn eller... Men det där är också cute, alltså om ni pratar... Alltså inte och om ni inte är tillsammans. Sen är alla olika när det kommer till det, men om vi inte är tillsammans, jag vill inte att du sitter och jumpar in i våra barn och... Jo, alltså du vet vad jag gillar? Ni vet såna här killar som såhär, man dejtar, okej? Vi har träffats flera, kanske 2 månader, 3 månader, okej? Så han är såhär, alltså you gonna have my babies. Okej, så kan han säga, men inte Låt oss göra en nu. Alltså han kollar på dig, han är såhär, du är min fru, alltså jag vet. Det där gillar jag, att han poängterar, du är min fru. Du, jag kommer, vi ska gifta oss. Så det gillar jag. För det ringar ni. En kille som gillar dig, medans ni dejtar eller någonting, han kommer försöka lista ut, vad är vi för något? Det är oftast tjejer som är sådär, vad är vi? Sen killen står bara, en kille som gillar dig. Vadå, chillar på dig, alltså vadå? Varför måste vi lägga labels? Varför måste vi prata? Va? Han går bara. Ja, han går. Vadå, lägga labels? Han kommer inte svara på det. Ghost, såg ni vad han gjorde? Ghost, han kommer börja göra. Men en kille som gillar dig, han vill veta vad ni är. Han vill claima den ni är. Ja, en kille som gillar dig kommer, du kommer få träffa hans kompisar. Mm. Den är jätteviktig. Du kommer att träffa hans alla hans kompisar. Som du inte har träffat hans kompisar, he don't like you. En kille som skriver böcker till dig. Han kan skriva mycket såhär. Han är inte snål, han ger inte dig one-liners. Varför ska en grabb skriva så mycket? För man ringer väl. Känner mycket. Så jag gjorde det. Okej. Okej. En kille som känner mycket kommer visa mycket. Ja, det är så faktiskt. Där. Killar är väldigt tydliga. Alltså de är, om han får dig att känna dig som att, alltså, du tvekar på om han gillar dig eller inte. Han gillar inte dig. Killar är mycket actions. Lyssna inte på deras ord. Deras actions kommer visa dig om han gillar dig eller inte. Om han frågar dig så här mycket så, ej, så när fyller du år? Så vad gillar du för något? Vad ska du göra på din födelsedag? Vad ska du göra på din födelsedag? Han vill gärna vara inkluderad. Fattar du? Du ska vara med dina vänner. Okej, men kan vi ses efter? Okej. Kan vi ses efter? Eller typ, han köper små presenter till dig.
Alltså det blir såhär, när han har varit utomlands. Oh! Att han kommer hem med någonting till dig. Det behöver inte vara värsta grejen. Ska alltså, komma hem med någonting till mig? Eller en nalle, eller vad som helst, en sten. Han är i alla fall tänkt på dig. Nej, Vanessa the Odess. Kan du tänka dig att en kille åker utomlands, han kommer tillbaka, ingenting? Det finns de som gör det. De tänker inte. Jag öppnar mina händer, jag säger det finns ingenting. Och tillbaka. Rewind. Låtsas köp någonting i Sverige. Köp på Arlanda Airport. Alltså, lura mig. Det här är ju kanske lite långt innan man dejtar då. Mm. Men du har sagt såhär, men jag ska åka bort och du har velat ha en väska eller någonting. Och han köper det till dig utan att du ens tänker på det. Du har Du frågar du har inte. En gång att du vill ha den här väskan. Han kommer ihåg. Du kommer inte så ihåg själv att du har sagt att du vill ha den här väskan. Exakt, men det här det går tillbaka till det jag sa, han minns allt du pratar om. En kille som gillar dig minns allt du pratar om. Små detaljer. Ja. Han vill göra dig glad, en kille som gillar dig vill alltid göra dig glad. Ja, alltså till exempel, det här är en sak som händer ofta. Tjejer brukar oftast gilla Disney-filmer. Men killar brukar kanske inte gilla Disney-film. En Disney-film kommer ut och han säger, ej vi ska gå på den. Han dör för dig. Om jag är största hockeyfan, och han är inte så insatt i hockey, men han kommer börja läsa på om hockey. Det kan vara musik till exempel också. Så här, jag lyssnar jättemycket på men typ när man dejtar vita killar. Så de gillar inte, alltså, de kan ju inte någonting av afrobeat eller någonting. Men så fort de märker att jag gör det så brukar de oftast alltså, lära sig att lyssna. Sen så när man ses så bara, de börjar lyssna, fattar du? Jag fattar. Om ni chillar, det här är lite längre in, ni har dejtat, ni har haft sex eller någonting. Sen ser han sova över. Snälla sova över, han gillar dig. Han vill ju sova med dig. Alltså en kille som, det han här vill connect i sömnen. Connect i sömnen, det är om ni sover och han håller om dig, han gillar dig. Men sen så slutar han hålla om dig. Nej, det där är ingenting bro, det är varmt. Okay. Det där är ingenting, men om ni sover och han håller om dig, han gillar dig. En grabb som gillar dig, du kommer märka att han stirrar på dig. Att han kollar på dig. Han analyserar allt. Han kollar på dig. Hela tiden. Han vet vilken färg du har på tånaglarna. Ja. Okej. Okay. När du byter färg på tånaglarna, han märker. Hej, det är rött idag. Igår var det vitt. Vad har du gjort? Nej men om en kille gillar dig, han kommer ringa dig ofta. Han kommer ringa dig ofta, han kommer vilja prata i telefon, han kommer vilja ses ofta. Han vet allt om dig, han är fett intresserad bara. Han kan din favoritläppglas, din ögonskugga, allt, han vet vad det heter. Han vet hur din makeup rutin. Nej men jag vet inte, men ja. Jag har aldrig träffat något sånt, men om han gör det, han gillar det. Fast det kan till och med vara red flag, men hej med mig. Vad menar du? Hur kan det vara red flag? Nej men sanning, jag vill inte att min kille ska veta mina favoritlipgloss på plats. What? Det är ju nej. Nej, det ska vara viktigt. Alltså om mitt läppglans är slut. Nej gud, Vanessa kommer ju. Jag tycker det är fett attraktivt om han är dedikerad i mitt smink eller det. Däremot om han köper Carmex. Varför? Ja, han bryr sig om mitt välmående, han vill inte att jag ska vara torr. Smink är skönhet. Ja. Och jag är redan katt. Okej. I hans ögon. I hope I am. Men om du ringer han. Alltså så här, hallå älskling, mitt puder är slut, skulle du kunna köpa ett nytt puder till mig? Nej. Börja inte Sephora. Han ska veta inte vilken tjej du har. Han ska veta vad ditt favoritmärke. Alla grabbar som jag har varit med, de vet med hela min hudvårdsrutin. Jag tycker inte det är konstigt! Det är inte manligt för mig. Varför inte det manligt? Jag vet att min kille gick in på Sephora och letade efter ett läppglas. Som du vill ha, det är ju till dig! Var är hans val? He got them balls. He left them in Sephora. Clearly he left them in Sephora. Be a man, please. Be a man. Det är manligt. I just can't. Be a man, please. Det är manligt. Respekt på det. Vi är fett olika. Ja, när det kommer till det där. Va? Tror du de har märkt det? Det tror de. Så märkt det. Vi är verkligen jätteolika när det kommer till så här. Helt olika. Han tar hand om dig. Toner till min tjej. Nej. Han vet. Ge mig pengar. En kille som gillar dig, och han vet du dör för att handla på Sephora. Han kommer ge dig ett presentkort från Sephora. Så kan man också göra. Det där makes sense. Så kan man också. Men ställa på inte opersonligt. Nej, det är inte alls opersonligt. Det är jätteopersonligt. Alltså, hallå, hur visste han att det på Sephora? Han har lyssnat. Men alla grabbar, alla kan väl att det är Sephora. Eller nej, gud nej. Om han inte vet vad Sephora är. Eller han kör dig. Vi går och poppar tillsammans.
han kör dig. Då efter första gången då vet han ju vilken foundation du har plockat. Nej, snälla. Hej, alltså oh my god, alltså idag är jag fett arg, alltså min puder är slut. Åh, oh, jag måste inte se Sephora. Babe, I got you, jag är på stan. Ej, säg lätt, jag kommer hämta dig. Ej, om fem, kom ner till porten om fem. Jag går ner till porten, han kör mig till Sephora. Vi kommer in, Sephora köper puder, han köper den till mig. Vi går hem, tack älskling för mitt puder. Chalas! Och nästa gång, från ingenstans, det behöver inte vara att jag fyller år. Ett som minst, vi gick till Sephora. Här är mitt presentkort från Sephora. I alla fall guys, hoppas ni gillade videon. Hoppas att vi har hjälpt er. Och om ni har flera punkter som vi inte touchade till, because God knows, vi kan inte allt. Kommentera nedan så att vi också kan lära oss. Likea video, prenumerera på kanalen. Och tryck på notisen så att ni får en pling varje gång vi släpper nytt. Och ja, det här var Vanessa. Följ henne på Instagram, gör det nu. Vanessa Miguelas. Bye! Feelings for you. Come on, I got feelings for you.